Varmt välkomna hit till dagens webbinarium om Per Molanders nya bok The Origins of Inequality. Det är ju en splitterny bok här som publicerades i mars precis 2022. Så det ska bli jättespännande att få höra dig prata om detta. Och vilka är vi som arrangerar det här seminariet då? Ja, det är Progressiva ekonomer heter vi. Vi var ju tidigare ett nätverk som hette Postkeynesianska nätverket, men vi har bytt namn nyligen till Progressiva ekonomer för vi tänkte att vi skulle bli lite mer medialt gångbara, försöka nå ut lite mer och samla olika ekonomiintresserade och personer med stort intresse för nationalekonomi och ekonomisk politik i största allmänhet och samverka i en rad frågor, både inom akademiskt gentemot studenter och föreläsningar och sånt, forskningssamarbeten och den typen av saker, och också utom akademiskt att försöka nå ut bredare till en allmänhet med seminarier och debattartiklar och synas och höras och föra fram lite mer progressiva ekonomiska perspektiv i den politiska debatten. Så ja, jag välkomnar dig här Per idag. Du har ju publicerat ett hundratal artiklar och rapporter och böcker om samhället, politik och ekonomi. Du har varit arkitekt bakom den statliga budgetreformen på 90-talet och skapade Socialförsäkringsinspektionen och har varit ordförande för Jämlikhetskommissionen här som lämnade sin rapport 2020 nyligen. Ledamot av Kungliga Vetenskapsakademin och så vidare. Rådgivare till IMF och jag har varit rådgivare till Världsbanken och OECD och fått en mängd priser och utmärkelser. Så det är superroligt att ha dig här på vårt första seminarium som vi arrangerar. Och vi kommer hålla en serie med seminarier här i vår och i höst sen kommer vi fortsätta med fler seminarier efter ett sommaruppehåll. Så ja. Jag lämnar över ordet till dig. Välkommen! Jag har ju ursprungligen en bakgrund i naturvetenskap och matematik snarare än samhällsvetenskap. Jag läste teknisk fysik nere i Lund på 70-talet och sen fick jag forskarutbildning i reglerteknik som heter tillämpad matematik kan man säga, som handlar om styrning av system. Och efter det att jag hade avlagt den här examen så kom jag ägna mig allt mer åt samhällsvetenskap och ekonomi. Så att det har, matematiken har förblivit en tråd som jag har försökt hålla vid liv. Matematik går ju att använda till mycket. Det började faktiskt det här intresset för ojämlikheten redan där när jag hade avslutat min forskarutbildning där, för att min mentor Carl-Johan Åström, han tyckte jag borde lära mig ekonomi, så att jag läste en ekonomilärobok som innehöll en del bland annat om förhandlingsteori, alltså John Nashs förhandlingsteori, och där fanns några räkneexempel som gick ut på att om två parter sitter och förhandlar så kommer den som har den starkaste positionen att få lite mer än hälften när de har förhandlat färdigt. Och eftersom jag hade reflexer då ifrån systemteorin så noterade jag då att det där var en positiv återkoppling som man säger på reglerteknikspråk, det vill säga en självförstärkande effekt. Om den som är lite starkare får mer än hälften, då kommer ju den parten att vara ännu starkare i nästa förhandlingsomgång och så vidare. Och lustigt nog så fanns det ingenting mer om det där i den ekonomilärobok som jag läste. Så jag tänkte det här ska jag bearbeta någon gång, och så där 30-35 år senare så fick jag tid att göra det. Och resultatet av det är då bland annat den här boken. Sen det jag har tagit med mig också från ingenjörsutbildningen är ju en reflex att man, om man vill påverka ett system i någon riktning, så måste man först
förstå hur det där systemet fungerar när man inte påverkar det. Alltså det syns, alla system har på något sätt en egen dynamik. Och den måste man ha koll på när man sen försöker styra systemet i någon riktning som man önskar. Därför annars så kommer man inte ha någon större framgång. Och när man kommer till det politiska livet och ser företrädare för olika intressen, antingen det är politiska partier eller parter i det ekonomiska systemet, så kan man notera att det där bryr man sig sällan om. Alltså man har färdiga recept väldigt ofta för den politiska debatten. Och hur de där systemen som man vill påverka beter sig i kraft av sin egen dynamik, det har man inget intresse av eller är okunnig om. Så att det här jag ska prata om idag, det är ett försök att bidra till detta. Så förståelsen av ojämlikheten och dess egen dynamik, för att man då framgångsrikt, eller med större framgång i alla fall, ska kunna påverka den om man nu har den ambitionen. Ska vi se här. Där ska vi se. Nu rör det sig. Så. Ja, några grundläggande observationer då om ojämlikheten. Det är för det första att ojämlikhet finns överallt. Alltså alla samhällen uppvisar någon form av ojämlikhet. Även om det varierar oerhört mycket. Antropologer brukar ju peka på jägar-samlar-samhällen som ganska egalitära. Det är små skillnader i status och andra tillgångar. Men den enkla förklaringen till det är ju att de där samhällena ofta lever mycket nära existensminimum. Och då finns det helt enkelt inte utrymme för någon större ojämlikhet. Alltså, för att det ska uppstå stora ojämlikheter så krävs ju ett ordentligt överskott. Man producerar väsentligt mer än man konsumerar. Och sen kan det där överskottet fördelas på olika sätt. Och då är så att säga en väldigt allmän observation att ojämlikheten finns överallt. Även om det inte når de maximala nivåer som de kan givet ett visst överskott. Det beror på en massa sociala strukturer. En annan generell observation är att ojämlikheten tenderar att växa över tid. Och jag har en illustration av det från en ganska färsk uppsats av en italiensk ekonomhistoriker, Alfani. Jag arbetar på Università Bocconi. Det här diagrammet visar då ett medelvärde av empiriskt uppmätta ojämlikhetsnivåer i ett antal europeiska samhällen då från år 1300 fram till idag. Alltså det här är riktiga data som ligger till grund för det här. Det är inte några tillyxade approximationer, utan det är ganska noggranna mätningar som ligger bakom det där. Och då kan man ju notera här att i början på kurvan här fram till 1300-talets mitt så växer den, och så sker det ett abrupt brott med den här utvecklingen, och sen efter 100 år ungefär så återtas den ursprungliga utvecklingskurvan och så växer det där fram till början på 1900-talet, och så får vi en ny abrupt förändring, och så kring 1980 ungefär så återtar man den här ursprungliga tendensen. Ja, varför ser det ut så här då? Ja, det som hände här i mitten på 1300-talet är ju digerdöden. Någonstans mellan en tredjedel och hälften av Europas befolkning dog ju i pesten. Det blev brist på arbetskraft, och det innebar att arbetskraftens förhandlingsposition gentemot adeln
förstärktes, och det kan man nog tänka sig resultera i en jämnare fördelning av samhällets tillgångar. Nu är det där inte hela sanningen, för det fanns senare utbrott av pesten regionalt som inte gav den här effekten. Men det är otvetydigt så att digerdöden står för en stor del av förklaringen bakom det här. Och sen så är det en ganska stadig ökning av ojämlikheten fram till början på 1900-talet. Och då hade vi ju ingen pest. Vi hade visserligen spanska sjukan här strax i slutet av första världskriget, men det kommer senare och det hade ju inte alls den demografiska konsekvensen som digerdöden hade, utan ska man kort sammanfatta varför det där inträffar så är det fackföreningar och allmän rösträtt som kommer här, som så att säga stärker befolkningsmajoritetens förhandlingsposition, och den här har då lett till en stadig minskning av ojämlikheten, och sen bryts den där trenden igen kring 1980. Och det vet vi att det är, ja, omkring 1980 som den politiska högern återtog det politiska initiativet både i USA och Storbritannien och så småningom även i andra länder. Så den här dynamiken finns, den måste man liksom försöka förklara. Men med undantag för de här trendbrotten så finns den här inneboende tendensen till att ojämlikheten växer av sig själv. Och det tredje generella, ganska självklara konstaterandet är då att mänskliga prestationer i arbetslivet och därmed de skillnader i tillgång som följer med skillnader i lön och förmögenhet och så vidare, de är socialt bestämda. Så ja, det är, när man hör företrädare för höglöneskikt argumentera så framstår det ju ofta som om det är ytterst individuella prestationer som ligger bakom deras positioner och löner. Men om man tar en företagsledare från Europa eller USA och placerar honom eller henne i något land i Centralafrika med illa fungerande infrastruktur, arbetskraft som är väsentligt sämre utbildad, korruption, sjukdomar och annat, så kommer produktiviteten hos den personen att sjunka radikalt. Och det är en väldigt enkel illustration till det här. Så att säga. Vi presterar ingenting på egen hand, utan vi är beroende av det sociala sammanhanget. Så alla de här tre generella stiliserade fakta måste så att tas om hand av en teori som ska förklara ojämlikhetens dynamik. Så, bara lite kort om vad man ska mena med en förklaring. Alltså det finns ju väldigt mycket skrivet i vetenskapsteorin om vad förklaringar egentligen är och vilken typ av kausalitet och så som man arbetar med. Jag har en enkel sortering här i tre kategorier av förklaringar, och för att ge lite perspektiv på det innan vi ger oss in på ojämlikheten så har jag illustrerat det med något som är mycket mindre politiskt, nämligen svängningar i dynamiska system. Om vi tittar på temperaturen här på någon ort i Sverige eller medeltemperaturen över året eller sånt, så vet vi att den svänger. Den svänger över dagen, kallare på natten än på dagen. Den svänger över året. Just nu är vi på väg in i våren här och det kommer att bli varmare. Och den svänger också i väldigt långa tidsperspektiv. Vi har istider som bryts av varmare perioder. Och allt det där hänger ju samman med att jordklotet snurrar. Och vi får så att säga energin i allt väsentligt ifrån solstrålningen som då varierar
över dygnet, över året och över de här långa tidsperioderna beroende på små oregelbundenheter i jordaxelns rotation. Och det där är ju så att säga trivialt. Jag menar, om man utsätter ett system för en svängande yttre kraft och den där yttre kraften är tillräckligt stark, då kommer också systemet själv att svänga i takt med det eller med någon viss tidsfördröjning kanske. Så att det där är en ganska trivial form av förklaring, även om mekanismen bakom istider är ganska komplicerad och det tog rätt lång tid innan man förstod det. En annan kategori då som är lite mer komplicerad, det är när man har en yttre kraft som inte är periodiskt varierande och som ändå ger upphov till en periodisk svängning. Och inom hydrodynamiken och aerodynamiken så har man ett fenomen som kallas för Karman-virvlar efter en tysk-amerikansk fysiker, Theodor von Karman. Och ni ser en illustration av det här där det kommer ut rök ur ett rör som möter ett hinder, då en cylindrisk pelare som blockerar. Och då uppkommer ett periodiskt mönster här på läsidan av den där som ju inte på något sätt är trivialt. Man har så en konstant kraft och det här rökutflödet och sen har man ett hinder och så uppstår något periodiskt ur det. Och det där är en mer sofistikerad förklaring. Det är inte på något sätt trivialt. Jag har faktiskt en liten film här som ska visa att det här inte inträffar bara i matematikens underbara värld och i laboratoriet utan också i verkligheten. Det här är en film som jag drog i närheten av mitt hem här i Uppsala. Om ni tittar på det här vaststrået som finns mitt ute i strömmen så kan ni se just Karman-virvlarnas effekt på det stråets rörelse. Ni ser alltså strömmen går ju från vänster till höger men strået svänger fram och tillbaka i ett plan som är vinkelrätt mot den här strömmen. Personligen tycker jag det här är lite fascinerande. Det är inte på något sätt trivialt att det där ska uppkomma. Och sen har vi en tredje kategori av svängningar som så att säga genererar sig själva. Och jag har tagit ett exempel här från ekologiska system. Det här är ett standardexempel i den ekologiska litteraturen som visar variationer i har och lodjurs populationer i Kanada mellan 1845 och 1935. Det där bygger på då skinn som lämnades in till Hudson Bay Company under den här perioden. Om vi antar att jägarnas beteende inte uppvisar något konstigt periodiskt fenomen så kan vi tro att det här återspeglar de faktiska djurpopulationerna som de hämtade sina pälsar ifrån. Och då ser ni att det här systemet svänger rätt ordentligt, både hare och lodjurspopulationerna svänger. Och man kan också, om man tittar lite noggrannare, se att lodjurspopulationen ligger lite efter den andra. Och det, ja, grundtolken är då att lodjuren lever på att fånga harar, så att när harpopulationen går upp så blir det lättare att vara lodjur och få ungarna att överleva och sen kommer det då innebära en hårdare brandskattning av harpopulationen som går ner och då blir det tuffare att vara lodjur igen och så håller det på så. Det där analyserades först utav två italienska matematiker, Lotka och Volterra på 1920-talet och den där förklaringen har stått sig i stort sett. Även om systemet är mer komplicerat, man behöver fler än de här två arterna. Men det här är alltså en tredje typ av förklaringar där så att säga systemet självt genererar en svängning. Det finns ingen yttre kraft som periodiskt, det finns ingen yttre kraft som påverkar det här systemet kännbart heller utan systemet svänger om sig självt. Va? Och innan jag är färdig här med
med min föreläsning så ska jag försöka visa att de här tre kategorierna, de återkommer också när man tittar på ojämlikhetens ursprung. Alltså det finns vissa situationer där ojämlikheten är trivial, så att säga, uppkommer på grund av en yttre ojämlikhet, och så finns det en andra kategori där det finns någon yttre kraft som inte då till sin natur är ojämlik men som bidrar till ojämlikheten, och så finns det den tredje där ojämlikheten uppstår av sig själv då, det som vi kommer att kalla för symmetribrott här lite senare. Så och verktygen som används här är då lite olika. För det första måste man ju bestämma sig vad det är man tittar på. Ojämlikheter i kunskap eller i egenheter av olika slag, hälsa, inkomster, tillgångar. I den politiska debatten så är det ju väldigt mycket fråga om inkomster och i någon mån förmögenheter. Men djupare sett så är ju kunskapen eller humankapitalet, som ekonomer brukar kalla det, det som ligger till grund för skillnader i inkomster och på sikt även tillgångar. Sen måste man bestämma sig för ett mått på ojämlikhet, och där domineras ju litteraturen av det som kallas för Gini-koefficient. Jag ska strax komma till det. Jag använder då rätt mycket i den här boken teorin för dynamiska system, därför att jag menar att varje vettig förklaring till ojämlikhet eller varje intressant förklaring måste vara dynamisk. Och då kommer det att handla om sådant som systemens dynamik, tänkbara jämvikter, om huruvida de här jämvikterna är stabila eller instabila. Och så blir det en del spelteori också, förhandlingsteori. Jag försöker undvika allt för krångliga exempel och har enkla modeller för att det ska vara gripbart även för de som inte är specialister på spelteori. Men väl så viktigt kan man säga är de perspektiv som man väljer. Och i jämlikhetskommissionen som jag ledde då för några år sedan så bestämde vi oss för att på ett rätt tidigt stadium för att titta på ojämlikheten i ett livscykelperspektiv. Det vill säga, vi har följt individer från födelse, till och med från före födelsen, eftersom det händer rätt mycket under fosterstadiet och kanske till och med redan före fosterstadiet och fram till pensioneringen då. Det är ett sätt att se på vilka mekanismer är det som genererar ojämlikhet i det perspektivet. Medan man håller på med det så blir då samhället runt omkring mest en fond som man inte beskriver särskilt noggrant. Man kan liksom inte ha noggranna beskrivningar av allting, utan då fokuserar man istället på individen och individens egen utveckling. Och som sagt var, samhället är rätt så simpelt beskrivet. I det andra perspektivet så koncentrerar man sig tvärtom på just samspelet med andra och gör väldigt enkla antaganden om individerna. Vi kan anta identiska individer till exempel, vilket vi vet är fel, men man kan vara tillräckligt för att illustrera hur en del sociala mekanismer genererar ojämlikhet. Och sen det tredje perspektivet handlar om fördelningen i rummet. Alltså ekonomiska aktiviteter är ju inte jämnt fördelade i rummet. Vi har tätorter, vi har stora städer och små städer, och vi har glesbygd och så vidare. Och hur de här mänskliga aktiviteterna fördelar sig i rummet, det påverkar också förutsättningarna för ojämlikhet. Så att det här är de tre huvudperspektiven som jag kommer ha som grundstruktur för diskussionen. Ja, först om måttet då. Som jag sa, de flesta som håller på med det här, de använder
ett mått som kallas för Gini-koefficient, och det definieras ju med hjälp av den här triangeln, kan jag säga. Man radar upp, om vi ska jämföra inkomster till exempel i en befolkning, så radar man upp alla invånarna här, startar med de som har lägst inkomster och sen kommer man till slut i högra ändan till de som har högst inkomster. Och sen plottar man den ackumulerade inkomsten, som ju då växer ganska långsamt i början eftersom vi har låginkomsttagande till vänster, och så växer den brantare, och så småningom så har man då fått med hela befolkningen och hela inkomsten och landat i punkten 1,1. Om nu alla hade samma inkomst, då skulle ju den här kurvan vara en rät linje, alltså den här diagonalen som går från 0,0 till 1,1. Och Gini-koefficienten är så att säga måttet på skillnaden mellan den helt homogena fördelningen och den faktiska. Och det mäter man då med den här ytan, och den ytan dividerat med hela triangelns yta, det är Gini-koefficienten, som alltså kommer att vara ett tal mellan 0 och 1. 0 när samhället är helt jämlikt vad inkomsterna beträffar. 1 om en person eller ett hushåll har hela samhällsinkomsten. De flesta ligger däremellan. Problemet med den här Gini-koefficienten, liksom alla andra mått där man försöker fånga en fördelning med ett enda tal, är att man förlorar ju väldigt mycket information när man komprimerar det här till ett enda tal. Och för att illustrera risken med det har jag i det högra diagrammet här ritat två samhällen som har samma Gini-koefficient men som är väldigt olika. Alltså i samhället A så har vi då en minoritet som motsvarar 40% av befolkningen som tillsammans äger en enda procent, och sen äger de andra 60% av befolkningen resten. Vi kan anta det lika fördelat för enkelhetens skull. Och i samhället B så har vi en mycket stor majoritet som tillsammans bara äger 60% av tillgångarna, och den återstående procenten av befolkningen, den äger resten. Och det här är ju naturligtvis väldigt olika sociala strukturer. Det första samhället kan man tänka sig en ekonomi som består av en ursprungsbefolkning som förtrycks av en annan befolkning som har invaderat det här landet då i tidigare kolonialskede och sitter på de absoluta huvuddelarna av tillgångarna. Och i det andra fallet har vi det mer traditionellt feudalsamhälle med en stor befolkning som äger förhållandevis lite och så en liten procent som kontrollerar resten och också den politiska makten. Och det är helt uppenbart att de här samhällena med sina olika sociala strukturer fungerar helt olika. Och ändå har de samma Gini-koefficient. Och det visar ju då att det är väldigt riskabelt att försöka göra analyser på basis av Gini-koefficienten som enda mått för fördelningen. Man måste alltså ha ett mer finkornigt mått när man ska beskriva inkomstfördelning eller utbildningsfördelning eller liknande för att fånga någonting som är intressant. Och tyvärr så är det som jag sa, en väldigt stor del av litteraturen som helt och hållet förlitar sig på den här Gini-koefficienten, och det gör att det finns väldigt mycket fel och felaktiga slutsatser i litteraturen. Ja, stabilitet och instabilitet då, utan att gå in på matematiska sofistikerade definitioner så kan man illustrera det här väldigt lätt med gubben till vänster där, som är en sån här VIP-docka som det heter. Roly-poly doll på engelska. En liten gubbe som är rund i botten, och så sitter den metallklump längst ner, och det gör att när man puffar på den här gubben så kommer den återvända till sin lodräta position. Det är en stabil jämvikt där. Om man nu försöker göra samma sak med en penna, så finns det ju en jämvikt där den där pennan står helt lodrätt. Men alla vet hur det slutar. Om man släpper pennan, den kommer ramla åt något håll.
Och det är exempel på en instabil jämvikt då. Den här kommer aldrig realiseras därför det finns alltid små störningar, små vibrationer i bordet eller luftström eller sånt som kommer göra att den rör sig en liten bit ifrån jämvikten och sen kommer den, alltså ju längre den kommer ifrån desto starkare blir kraften som påverkar den att röra sig ytterligare i samma riktning. Så det är en sån här självförstärkande effekt. Det här är centralt då för analysen. Ja, om vi nu går in på det här första perspektivet, livscykelperspektivet, så är det slående hur dominerande kapitalmodellen är för beskrivning. Antingen det är ekonomer av traditionellt snitt eller hälsoekonomer eller sociologer med intresse för modellering så har de kapital i botten. Alltså man har ett humankapital som individ. Det är så att säga, summan av allt man kan. Både kognitiva och icke-kognitiva färdigheter, social förmåga och sådant, förmåga att lära sig och så vidare. Hälsokapital då, det är ett mått på hur väl man mår generellt sett. Ibland så slår man ihop de där båda och låter så att säga, hälsan inkluderas i humankapitalet. Och det sociala kapitalet är den suddigaste av de här tre begreppsbildningarna. Det inkluderar sådant som nätverk, relationer, vissa på aggregerad nivå sätter likhetstecken mellan socialt kapital och tillit i samhället. Så att där finns det rätt många definitioner i svang och där finns det också en ganska livaktig diskussion om hur väl man kan mäta det här sociala kapitalet. Humankapital och hälsokapital, där är det lite tydligare och där råder också högre mått av konsensus även om det finns en del diskussioner till exempel när det gäller hälsokapitalet och dess modellering. Vad kan man då säga om kapital? Ja, alltså om man har en storhet som förändras över tid och växer då som den normalt gör. Man kan tänka på en befolkning eller man kan tänka på ett finansiellt kapital eller något annat. Så kommer det här kapitalet när vi betraktar det vid en senare tidpunkt, månaden efter eller året efter, att vara det vi hade tidigare plus någonting. Som är tillskottet då. Och det där tillskottet kommer ju normalt att bero på hur mycket kapital man har vid tiden T. Om vi tänker på befolkning till exempel så finns det ju en nativitet och en mortalitet och netto-nativiteten, alltså nativiteten minus mortaliteten, den kan vi ju antar är något som är karaktäristiskt för befolkningen, så att om befolkningen fördubblas så kommer det att födas dubbelt så många barn i alla fall i första approximationen och det kommer att dö dubbelt så många människor. Och det här K:et är alltså ett uttryck för den här idén att tillskottet under den här perioden är proportionellt med det man startar med. Den som etablerade det här var en fransk statistiker, Gibra, som skrev några mycket viktiga verk runt 1930. För den som är franskkunnig och intresserad av historia så finns faktiskt hans publikationer i elektronisk form på Franska nationalbiblioteket så man kan gå och studera de här skrivna för hand med vacker piktur. Sen finns det ju också en slumpfaktor så att säga. Även om vi har om vi tänker på befolkningen igen så har vi ju en nativitet och mortalitet men så kan det ju inträffa saker. En epidemi eller en babyboom eller någonting sånt som gör att vi måste ha någon sorts slumpvariation och det är det här epsilon som ligger där. Och med ett sånt antagande då får man den här utvecklingen.
Och det ger en, vad man kallar för en lognormal fördelning. Det vill säga logaritmen för den här fördelningen utav, kapital kommer att vara normalfördelad. Och det där får då direkta konsekvenser för ojämlikheten i populationen. För oavsett vilket mått man har på ojämlikheten, jag har tagit några här, variationskoefficienten eller skevheten eller Gini-koefficienten, så kommer ojämlikheten att bli oändligt stor när tiden växer. Om vi har den här utvecklingen. Vi kan titta på, så här ser det ut i diagramform. Alltså tidsaxeln har nere, den pekar mot oss som tittar på det här diagrammet. Och sen har vi en fördelning då som är ritad längd. Och så startar vi med någonting som är ganska koncentrerat. Vi kan tänka oss kapitalfördelning i en befolkning eller humankapital, det vill säga kunskaper hos elever som kommer till första klass i skolan eller någonting sådant. Och det som händer om vi nu tillämpar Gibras princip här, det är att den där statistiska fördelningen kommer att smetas ut över hela x-axeln här när tiden ökar. Så att dels så kommer ju då allting att växa, men spridningen växer trots det. Så att alla de där spridningsmåtten ger då så att säga att ojämlikheten växer över alla gränser. Så där ser matematiken ut och kan man ju se, håller det här för empirisk prövning. Ja, vad som händer i skolan då, om vi tar det vänstra diagrammet här, det är ju just att elever med lite olika humankapital kommer till en klass och så exponeras de för undervisning. Om det är en lärare som står i katedern och pratar eller om de ser filmer eller läser böcker, så kommer det ett flöde av information. Och all den här informationen fastnar ju inte. Den måste så att säga anhängiggöras hos den kunskap som eleven redan har för att bli till ny kunskap. Och då är det ju ganska rimligt att anta att sannolikheten för att den där informationen träffa måltavlan, den är proportionell mot måltavlans storlek. Så att Gibras princip är ganska naturlig om vi tar det exemplet, så att säga, undervisning i skolan. Sen beror det på pedagogik och ambitionsnivå hos läraren och sådär. Men ni kan ju se i det här diagrammet just där man visar de fyra olika kvartilerna i kunskapsfördelningen över tid, alltså från klass 5 till klass 14. Att här sker en ökning av spridningen medan eleverna befinner sig i skolan, trots de försök som lärarna kan tänkas göra, så att säga, för att lyfta alla elever till en viss nivå, så ligger det, så att säga, i dynamiken att spridningen ökar. I nästa diagram till höger så har vi en hälsoillustration, och här är det bara två kvartiler med i diagrammet. Dels toppkvartilen, då de som har bäst hälsa och högst inkomst, det hänger ihop. Dels de som har den sämsta hälsan. Och det här är självrapporterad hälsa, men den har ganska god korrelation med faktiskt uppmätt, alltså med objektiva hälsokriterier. Och höga värden betyder sämre hälsa här. Och då ser man att skillnaden i hälsa mellan de som har sämst hälsa och de som har bäst hälsa, den ökar över tid fram till den här tidpunkten, vilket är pensioneringstidpunkten. Och sen efter pensioneringen så konvergerar de här kurvorna då som en följd av det naturliga åldrandet, kan man säga. Och det man ser här är så att säga att rätt mycket av ohälsan hos låginkomsttagarna drivs av arbetslivet. För sen ligger de på en konstant hälsonivå efter att ha dragit sig tillbaka från arbetslivet. Lite skillnader mellan kvinnor och män, men inte så mycket. Inkomster sammanfattar ju vad man presterar, både så att säga
i färdigheter och hälsa, eftersom man måste vara frisk. Så att vi kan säga inkomster är det sista, en sista indikatorn då, som ska sammanfatta allt. Och här finns ett motsvarande diagram som då visar löneutvecklingen för olika percentiler. Det här är amerikanska data då, från knappt 20 års ålder upp till knappt 60 års ålder. Och här ser ni samma solfjädersformade beteende, det vill säga spridningen ökar för en och samma kohort när de går genom arbetslivet. Så det verkar som om den här kapitalmodellen är ganska korrekt som beskrivning av vad som händer. Sen är det naturligtvis så att det sker någonting mellan generationer. Alltså barn föds ju inte i ett vakuum, utan de övertar rätt mycket ifrån sina föräldrar och den närmaste släkten. Hur stark den här överföringen är, det beror då på ett antal olika faktorer. Dels är det den allmänna typen av ekonomi, alltifrån jägare och samlare till fullt industrialiserade ekonomier. Och den viktiga faktorn som ligger bakom det där, det är då vilken kapitalform som dominerar, därför att olika kapitalformer är mer eller mindre lätta att ärva. Humankapital överförs ju dels i viss ganska liten utsträckning genetiskt, men också framförallt genom uppväxtmiljön, olika uppfostringsmetoder och så vidare. Finansiellt kapital kan man ärva in extenso utan att förlora så mycket på vägen, åtminstone om man har en generös arvsskatt eller ingen arvsskatt alls. Så att den kapitalform som dominerar här kommer då att bestämma rätt mycket av hur stark den här överföringen mellan generationer är. Och sen naturligtvis hur det här är lagreglerat också, arvsmöjligheter och sådant. Och den generella observationen som finns är att ju starkare den internationella överföringen är, desto högre är ojämlikheten i samhället. Det är en korrelation då med så att säga, orsaksrelationer i båda riktningarna. Och det här är ganska naturligt att säga. Alltså, Gibras princip har ju inget slut. Så att säga. Den tar inte hänsyn till den modellen att livet tar slut. Men har man en hög intergenerationell överföring, då innebär det så att säga, att livet inte tar slut, utan barnen tar vid och övertar en rätt stor del av vad föräldrarna har ackumulerat. Så då kan man tänka sig att den där ackumulationsprocessen och den ökade spridningen fortsätter i nästa generation. Och sen går vi till perspektiv två, ojämlikhet som har att göra med det sociala samspelet snarare än en individers livscykel. Och så finns det ju en oerhörd massa typer av social interaktion. Det enklaste är ju att det finns två parter, alltså bilaterala förhandlingar om något överskott. Det kan vara två personer då, Robinson Crusoe och Fredag på en obebodd ö, eller parterna på arbetsmarknaden, kapitalägare kontra arbetskraft eller någonting annat. Och sen har vi lite större grupper då, samhällen, städer, nätverk är ju en mellannivå som kan omfatta grupper på några tiotal personer kanske, eller tiotusentals, i princip hela jordens befolkning integrerad via internet. Marknader är ju definitionsmässigt stora populationer. Vi antar ju i den normala marknadsmodellen att varje individ är oändligt liten och även varje företag är oändligt litet. Så att säga, det här visar liksom spännvidden på de sociala interaktioner som vi utsätts för när vi bor i ett samhälle. Man kan säga generellt då är att alla de här
ger upphov till ojämlikhet. Alltså det går liksom att hitta mekanismer oavsett vilken typ av interaktion det är som ger upphov till ojämlikhet. Även om då mekanismerna i detalj ser lite olika ut beroende på vad det vi tittar på. Jag ska ge några exempel här. Om vi tar det bilaterala först så bygger det här på Nashs förhandlingsmodell från 1950 ungefär, som är den helt dominerande. Och om vi antar att det finns två parter som träffas regelbundet en gång per år till exempel för att fördela skörden, eller en gång i månaden för att fördela något annat överskott. Och de båda parterna är exakt lika starka när de sätter sig ner vid förhandlingsbordet, då kommer de ju få hälften var av symmetriskäl. Men om den ena parten är lite starkare, som jag sa inledningsvis, då kan den förväntas få lite mer. Och så träffas de igen och då kommer den parten tillbaka ännu lite starkare i förhandlingsomgång två, och så får vi den här självförstärkande effekten. Och det ni ser här i diagrammet är alltså ett sådant exempel där den ena parten startar med 1% mer än den andra. Och det händer inte så mycket i början, men vi får en accelererande ojämlikhet här som till slut innebär att den ena partens tillgångar är uttömda. Och det finns ett nödvändigt och tillräckligt villkor för att den här instabiliteten ska inträffa, och det är då att det som kallas för den absoluta riskaversionen som mäts på det här sättet med hjälp av nyttokurvan, att den är strikt avtagande i X. Det innebär alltså att det här förutsätter att man är beredd att ta större risker ju rikare man är. Och det verkar ju intuitivt tilltalande, och det där är bekräftat också i en mängd empiriska undersökningar. Så det här gäller generellt. Jag tar ett annat exempel som handlar om, ja, det är också en typ av förhandlingar om en lite mer ociviliserad form. Alltså två parter som möts och ska slåss som ett byte. Det är alltså lite mer antagonistisk situation än den här rena förhandlingen som vi tittade på i det andra. Och det brukar modelleras då med ett enkelt spel som kallas för hög-duva-spelet. Man tänker sig alltså att man kan uppträda aggressivt eller samarbetsvilligt. Och det motsvarar då hök och duva, så att säga. Om bägge två är duvor, då delar de lika och så går de därifrån och är lyckliga. Men om den ena uppträder aggressivt och är hök och den andra är duva, då får höken alltihopa. Däremot om två hökar träffar varandra, då kommer de att få utkämpa en kostsam strid om det här bytet, och kostnaden för den är högre än värdet av bytet, så det blir ett negativt utfall. Och har man de här förutsättningarna så får man en speljämvikt som ligger någonstans i mitten. Alltså de där som möts då lite slumpmässigt, de kommer ibland uppträda som hökar och ibland som duvor. Och vi får den här punkten som är en stabil jämvikt. Det här förutsätter då att det är en homogen population där, så att alla är lika med mening. Om man nu har en population där det finns två typer av individer, det kan vara vita eller svarta, eller män eller kvinnor eller något annat så här synligt kännetecken. Då får man istället den bild som vi har i det nedre diagrammet här. Och då ser man ett annat dynamiskt beteende. Alltså ni ser den här diagonalen som ligger här ifrån 0,0 till 1,1, den motsvarar precis den linje vi hade här uppe i det homogena fallet. Men i och med att det nu finns två typer så kommer det att bli ett mer komplicerat beteende. Den där punkten som tidigare var stabil och som beskrev, så att säga, genomsnitt hur man beter sig i den där, den kommer nu bli instabil. Så i själva verket så kommer man konvergerar antingen mot en
fördelning där den ena y-populationen uppträder som hökar hela tiden och den andra som duvor. Eller tvärtom. Och vad det blir, det är då en tillfällighet. Så att säga. Men vi får alltså segregation och ekonomiskt förtryck så fort vi har heterogenitet. Även om den här heterogeniteten inte har något som helst att göra med produktivitet eller så. Att det räcker med en synlig indikator så att säga på att man tillhör den ena eller den andra gruppen, vilket återigen är lite fascinerande. Ja, som exempel på hur marknaden kan fungera så har jag tagit det här uppsatsen av Fernholz och Fernholz från 2014 som visar en marknadsekonomi då där vi startar med en stor population, några miljoner individer som de jobbar, alla har samma arbetsvilja, alla har samma riskbenägenhet och de är identiska i alla viktiga avseenden så att säga. Och så genererar de ett överskott och det överskottet placerar de på en finansmarknad. Och då är det så att på finansmarknaden så har vissa tur och andra otur. Man vet inte riktigt hur den där placeringen man gjorde faller ut. Så efter år ett så kommer vissa vara lite rikare än genomsnittet, andra kommer vara lite fattigare än genomsnittet. Och de som blir lite rikare än genomsnittet, de kommer då att ta lite högre risker år två. För så fungerar vi, om vi det här riskaversionsargumentet. Och då kommer de belönas år två med en lite högre avkastning, för så fungerar finansmarknaden. Och så får vi samma typ av självförstärkande effekt igen som gör att det här samhället med de parametrar som gäller i den här simuleringen efter 1000 år har utvecklats dit här att Gini-koefficienten är 1 i stort sett. Det vill säga ett hushåll äger hela samhället. Så kan en marknad fungera. Det är en väldigt stiliserad bild som ni förstår. Och den här utvecklingen går ganska långsamt också. Men det finns andra effekter som om man tar med dem så kommer det en lite mer realistisk utvecklingstakt. Tredje perspektivet slutligen. Då, den rumsliga ojämlikheten. Där ska man först ha klart för sig att rumslig och individuell ojämlikhet, de är oberoende av varandra. Om man tittar på Sveriges utveckling ekonomiskt de senaste 150 åren så har vi alla tänkbara kombinationer. Alltså mellan 1870-tal och säg 1910 så utvecklades samhället rumsligt mot ökade jämlikhet. Det berodde på att vi byggde ut vattenkraften och industrialiserade andra delar av Sverige så att den ekonomiska aktiviteten blev jämnare fördelad i landet som helhet. Men den individuella ojämlikheten ökade. Och sen från första världskriget fram till andra världskriget så gällde motsatsen. Alltså vi hade en ökad regional ojämlikhet men en ökande jämlikhet mellan hushållen. Efter andra världskriget hade vi då först 30-40 år med ökande jämlikhet i båda avseendena och från 1980 och fram till idag så har vi haft det motsatta, alltså ökad ojämlikhet i bägge dimensionerna. Så det här är oberoende variabler. Här finns då exempel på sådana här positiva, alltså självförstärkande effekter och symmetribrott, att man från helt symmetriska utgångspunkter kan få ett radikalt ojämlikt utfall. Sen finns det en särskild litteratur som handlar om hur storleken på tätorterna fördelas. Vi har ju en huvudstad och sen har vi några storstäder och sen har vi städer och tätorter allt längre ner på storleksskalan. Och den där fördelningen har då varit föremål för mycket forskning och en typisk kurva är den faktiskt som de svenska kommunerna uppvisar.
2020. Hur ser man plottar ordningsföljden mot storleken, så får man ett sånt här diagram. Den här lite bågformade huvuddelen av kurvan, den svarar ungefär mot en lognormal fördelning. Så där gäller så att säga Gibras princip. Man har en nettonativitet som gör att städerna växer till, och då får man den här fördelningen. Det som avviker då, det är de största städerna, alltså Stockholm, Göteborg, Malmö, sen är det väl Uppsala och så vidare. Det är att de växer snabbare, så att säga. De har en särskild förmåga att dra till sig befolkning ifrån övriga landet. Och det här mönstret, det hittar man då i alla länder, mer eller mindre modifierat. Nu är det ingen som säger att det är orättvist att Göteborg ser ju så mycket större än Malmö. Så att säga. Det finns ingen fördelningspolitisk diskussion just när det gäller den dimensionen. Men levnadsvillkoren i de här tätorterna som är olika stora kan ju skilja sig ganska radikalt. Och där finns det ju en relevant fördelningspolitisk diskussion. Ja, det här är en annan illustration. Det här är på regional nivå. Här har ni tidsaxeln då. Längs x-axeln, och sen har vi den ekonomiska aktiviteten i Sveriges 20 regioner längs den andra axeln. Och det här lite knyckliga utvecklingsperspektivet visar då att vi alltså i rätt stor utsträckning har utjämnat de ekonomiska villkoren, men det finns en del undantag. Och ni ser längst bort där då, det är Storstockholmsregionen, där har vi en U-formad kurva som visar att under de senaste decennierna och nu ganska uttalat så sker det en snabbare tillväxt i Storstockholmsregionen, och det hänger samman med att just ha en arbetsmarknad som lockar till sig framförallt högproduktiva ungdomar från andra delar av landet. Och man har motsvarande förlopp så att säga, på regional nivå inom regionen i andra delar av landet. Här är en modell som kan beskriva hur den där symmetribrytande effekten kan uppkomma. Det här är alltså en väldigt stiliserad modell för ett land som består av två regioner. Och i båda regionerna så finns det jordbruk som försörjer befolkningen med mat, och så finns det en industriell produktion. Och det som är knäckfrågan här är så att säga, var hamnar industrin någonstans? Och det här diagrammet åskådliggör då hur stor andel av industrin totalt i landet som ligger i den ena regionen. 0,5 betyder alltså att industrin är jämnt fördelad mellan de båda regionerna. Och beteendet här påverkas av transportkostnaderna. Så att om vi startar med höga transportkostnader, då kommer vi få den här jämna fördelningen att vi har en industriproduktion koncentrerat i en ort i vardera regionen, och det är ett stabilt mönster. Sen när transportkostnaderna sjunker, vilket de ju har gjort långsiktigt, så uppkommer det fler jämviktspunkter i det här handels- och produktionssystemet. Det finns två ändpunkter här som är stabila, det vill säga att hela industriproduktionen hamnar antingen i region 1 eller i region 2. Och så finns det några andra emellan där, men de är instabila så att de kommer inte att finnas kvar. Och sedan när transportkostnaderna har sjunkit ytterligare, så finns det bara en jämvikt, det vill säga vi kommer antingen att hamna i den ena eller den andra. Den här centrala fördelningen där industrin är jämnt fördelad, den har då blivit instabil som vi ser. Så det här är ett exempel på att två regioner med exakt samma förutsättningar, samma befolkning, lika fördelad kompetens och så vidare, kan urarta till en väldigt skevt fördelad industriproduktion, och därmed också
ekonomiskt välstånd. Ja, jag utlovade ju då att de här tre förklaringskategorierna som jag startade med för svängande system skulle gå att reproducera här, och det här, den här tabellen är då illustrationerna av det. Det vill säga vi har de här tre perspektiven som jag har försökt illustrera: individuell ojämlikhet eller individbaserad beskrivning, socialt genererad ojämlikhet och rumslig. Och sen har vi då den triviala kategorin där ojämlikheten så att säga kommer utifrån. Den där systemet utsätts för någon kraft utifrån men som inte är ojämlikt i sin karaktär. Och sen den helt egengenererade ojämlikheten. Och här finns exempel då i alla nio rutorna som ni ser. Den triviala kategorin är ju då arv så att säga. Medan man ärver från sina föräldrar. Om då föräldragenerationens tillgångar är ojämnt fördelade, då kommer barnens tillgångar också vara ojämnt fördelade. Så, och det är trivialt, det är liksom inget konstigt. Diskriminering är ett exempel också där man så att säga ärver ojämlikhet i ett socialt sammanhang som inte tar någon vidare förklaring. Och när det gäller specialer så kan det ju vara naturresurser som gör att vissa platser eller regioner är attraktivare än andra. Alltså traditionellt handlar det ju om naturliga hamnar eller flodmynningar eller det kan vara mineralfyndigheter eller olja eller sånt. Så det är liksom en trivial kategori. När det gäller mellankategorierna så finns det då lite intressanta exempel. Jag nämnde ju då undervisning i skolan som ett exempel här. Så att säga, barn som kommer till skolan med lite, alltså små skillnader i humankapital när de börjar, de kommer att se detta humankapital att bli allt ojämnare för det ju längre tid de tillbringar i skolan, även om undervisningen är helt jämlik och så är alla barn får samma undervisning. På den sociala nivån har vi sådana som flockbeteende och segregation som så här, kan ge väldigt olika utfall beroende på små skillnader i utgångsläge. Och när det gäller rumsliga ojämlikheter så är det så att investeringar är mer eller mindre rentabla beroende på de naturliga förutsättningarna, och det innebär att även om vi har ett så att säga jämlikt investeringsflöde över landet så kommer de att bli mer eller mindre rentabla, och då kommer kapitalet så småningom att attraheras till de punkter, orter som är mest attraktiva. Och så den intressantaste kategorin där så att säga ojämlikheten är egengenererad, den har jag illustrerat då tidigare med exempel, alltså individuell, då är det humankapitalbildningen. Vi kan få så att säga drastiska, vad matematiker kallar för bifurkationer, alltså att en elev vid någon viss punkt ger upp och hamnar i ett skolmisslyckande som kan ha väldigt allvarliga effekter på den fortsatta livscykeln då. Motsvarande bilaterala förhandlingar, så är ett exempel. Man kan ha motsvarande i nätverk och på marknaden, det så ni också det här Fernholz modellen. Och jag illustrerade också hur fördelning av tätort, så det kan bli ytterligare ett exempel på den här självgenererande. Det där går ju naturligtvis att reproducera på global nivå, så det finns ju en rätt stor litteratur som handlar om the world system, alltså hur produktion och välstånd är fördelat över hela jordklotet och varför det finns skillnader, och en väldigt stor litteratur kring det. Och där är väl mitt intryck att den här typen av förklaringar som har att göra med egengenererad ojämlikhet inte har fått riktigt det utrymme som den förtjänar, utan ekonomer och ekonomhistoriker har tenderat att söka förklaringar till västvärldens framgång i överlägsna institutioner och sådant som kanske ger en lite förriden bild av hur det faktiskt har gått till.
Ja, här är en väldigt rå sammanfattning av allt det här. Alltså, tittar vi på naturliga skillnader, kroppslängd eller kognitiv förmåga, så är de typiskt normalfördelade. Men när man har gått i skolan i några år så visar sig då den här skevare fördelningen. Sen ökar spridningen under arbetslivet och inkomstfördelningen är då mer ojämn än fördelad konsumtion. Eller den annorlunda uttryckt, alltså sparkvoten hos höginkomsttagare är högre. Och det gör då att förmögenhetsfördelningen blir ännu skevare än inkomstfördelningen. Så att den klatschiga sammanfattningen är att ju starkare den sociala komponenten är hos en viss storhet, desto mer ojämlikt tenderar den att vara fördelad. Vilket har effekter på vad som ska upplevas som legitimt då i en normativ diskussion om hur saker ska fördelas. Ja, det här är ju en jättelik diskussion som fordrar åtminstone ett nytt seminarium, men jag har punktat ner bara några enkla konsekvenser av det jag har sagt. Alltså det går att påverka det, även om det här är då inneboende matematiska tendenser, så går det givetvis att påverka. Och där finns en del missförstånd i litteraturen, så att knyta den här möjlighetsdiskussionen till ojämlikhetens ursprung. Alltså man har sagt att om någonting är genetiskt betingat så går det inte att göra någonting åt det. Och så har man då försökt att blåsa upp den där genetiska komponenten och säga att åtminstone hälften är genetiskt betingat och därför kan vi inte påverka i skolresultat eller inkomstfördelning och så vidare. Det där är fel på flera punkter. Först att någonting är genetiskt betingat betyder ju inte att man inte kan göra någonting åt det. Det finns ju synfel som är genetiskt betingade och ingenting hindrar ju att man förser de barnen med glasögon så att alla kan se lika bra. Och omvänt, det finns ju påverkbara saker i uppväxtförhållanden som är extremt dyra eller komplicerade att påverka, och då blir det svårt att åstadkomma det på en social nivå, även om det i viss mening är teoretiskt möjligt. Den här självförstärkande effekten gör då att man måste återkoppla ifrån utfallet om man ska hålla ojämlikheten på en civiliserad nivå. Och det här går rätt in i den här berömda 70-talsdebatten mellan John Rawls och Robert Nozick. Där ju Nozick försökte konstruera den perfekta konstitutionen, så att säga, som skulle legitimera alla skillnader i ett samhälle. Rawls hade den här regeln att politiken måste återkoppla från utfallet. Va? Och man kan så att säga avsluta den debatten med att Rawls hade rätt. Därmed är det inte säkert att just den regeln han formulerade är den korrekta. Men man måste ha den typen, annars så kan man inte stabilisera det här instabila systemet. Ojämlikheten i den nedre delen av fördelningen är den viktigaste. Det finns en väldigt stor litteratur om, som jag har citerat en del. Det finns också Jämlikhetskommissionens rapport. Tidiga interventioner i livet är effektivare. Också James Heckman har ju påpekat det där i en mängd publikationer. Vi måste liksom ingripa tidigt i barnens liv för att kunna åstadkomma skillnader. Och är det alltså jämvikter som är ineffektiva, så kan man ibland behöva ingripa i flera dimensioner samtidigt. Det där finns både på aggregerad nivå och individnivå. Ja, här är slutbudskapet då. Jämlikhet är instabil. Det är förklaringen till att den finns överallt i världen, i alla samhällen. Och det betyder alltså inte att man behöver kasta yxan i sjön och säga att vi inte kan göra någonting åt det, för det kan vi, men man måste ha detta i bakhuvudet, så att säga, när man utformar politiken. Och de individuella skillnaderna tenderar att växa över livscykeln. De förstärks av de här sociala mekanismerna som vi utsätts för, allt ifrån bilateralt umgänge till nätverk eller interaktion via anonyma marknader.
Och som ett resultat av de här första konstaterandena så gäller det alltså att de ojämlikheter som vi ser i ett samhälle, de står inte i proportion till de skillnader i förmåga och ansträngning som så att säga kan ligga till grund för de här. Utan det finns en god portion illegitim ojämlikhet. Och ska man då få bukt med den så måste man alltså återkoppla från utfallet. Det går inte att tänka ut någon perfekt styrlag eller en perfekt konstitution som innebär att all ojämlikhet som infaller efter det är legitim, utan man måste hela tiden korrigera och återföra det till en rimlig nivå. Och sen kommer det då att råda diskussion om vad som är rimlig nivå, men så här, principen är viktig att etablera. Ja, där tänkte jag sluta då. Du har inte diskuterat i ditt föredrag just värdet av en jämn fördelning. Alltså, jag menar att det finns ju de som hävdar, alltså det är ju framförallt vanligt från högerhåll att hävda idén om att har man en ojämn inkomstfördelning eller förmögenhetsfördelning så är det någonting som gynnar de som har det allra sämst i samhället. Mm. Och även John Rawls hade ju, han menar ju att kan man visa att de som har de högsta inkomsterna på något sätt, deras verksamhet skulle gynna dem som har det sämst i samhället, så är det acceptabelt. Så han var ju inte i sig intresserad av själva fördelningen, utan det som han ville ju att de som du var inne på, alltså de som hade det, låg i de lägsta deciderna, att de fick det så bra som möjligt. Så att naturligtvis kommer du in på den diskussionen, varför vi ska söka efter en jämn fördelning, vad det finns för förmåner för alla i samhället, kanske till syvende och sist, av att ha jämnare både inkomst- och förmögenhetsfördelning i olika dimensioner. Ja. Jo då, jag utelämnade det eftersom jag hade rätt mycket på menyn ändå, men ja, kapitel 9 i boken ägnas åt just den här diskussionen, och vi hade ju rätt många sidor om det där i jämlikhetskommissionens betänkande också. Helt enkelt, alltså för att sammanfatta det väldigt kort, det finns ett par tre klassiska höga argument för att ojämlikhet är bra. Och det första av dem är ju då att höginkomsttagare har en högre sparkvot. Om en högre sparkvot följer en högre investeringsnivå och en snabbare ekonomisk tillväxt. Det är anknyttet till det du sa där, så att säga, att det ska gynna alla i samhället. Problemet med det där argumentet är att det där gäller ju bara en sluten ekonomi. Och när vi nu för tiden har en internationell kapitalmarknad så försvinner ju det där kapitalet ut ur landet till Luxemburg eller till karibiska övärlden eller någon annan destination, så att det finns ingen som helst garanti för att det där sparade kapitalet ska gynna den egna befolkningen. Mm. Så det är det första argumentet. Sen har man sagt att man måste kunna bli rik på företagande. Det är ju framförallt Centerpartiet som har gjort sig till tolk för det. Det måste löna sig att ta initiativ och så. Men där kan man konstatera att i de internationella jämförelser av villkoren för företagande som görs av diverse internationella organ, Världsbanken och Forbes med flera, så har Sverige under flera decennier hamnat i topp på den här listan. Så att vi verkar väl uppfylla grundkraven ganska bra där och har gjort så i flera decennier. Då kan det finnas anledning att prioritera någonting annat än det. Så att de här klassiska argumenten
för ojämlikhet. De har tappat sin kraft, och i gengäld så finns det då rätt många argument för motsatsen. Den här diskussionen om sambandet mellan fördelningen och den ekonomiska tillväxttakten tycker jag vi klarade ut ganska bra redan i kommissionsbetänkandet. Det finns 35 papper som har försökt att reda ut det där sambandet. De har kommit till lite olika resultat. En del skulle nöja sig med det och konstatera att det finns skilda meningar i forskarvärlden mellan de som tycker att ojämlikhet gynnar tillväxten och de som tycker motsatsen. Vi försökte gräva lite i det där då, och det visade sig att upphovet till den där oenigheten var ganska lätt att hitta. Nämligen de som har använt Gini-koefficienten, de har kommit till otydliga resultat eller inga resultat alls. En del pekar i ena riktningen, en del i den andra. En del inte signifikanta. Och det är merparten, det är 25-30 stycken av de där uppsatserna eller rapporterna som använder Gini-koefficienten. Men som jag sa i min presentation här, Gini-koefficienten är ett extremt trubbigt mått på ojämlikheten. Man kan inte förvänta sig att komma fram till en intelligent slutsats om man använder Gini-koefficienten. Och så är det en mindre grupp då på 5-6 papper som har tagit med hela fördelningen, alltså fördelningen på decilgrupper eller kvintilgrupper in i regressionsanalysen, och då får man ett väldigt entydigt resultat, nämligen att ju större andel av den totala samhällsinkomsten som finns i de nedre skikten, desto starkare är den ekonomiska tillväxttakten. Och det är ett väldigt tydligt och starkt resultat för att vad det handlar om fördelningspolitiskt är att lyfta de lägsta grupperna till en sådan nivå när det gäller kunskaper, bostäder, andra förutsättningar för liv, arbetsliv och annat liv. Att de kan realisera den potential som de faktiskt har. Så att det här, den centrala diskussionen om sambandet mellan ojämlikhet och ekonomisk tillväxt, den är avklarad nu. Det är liksom case closed. Sen kommer det, ska det naturligtvis inte vara noll, men det blir aldrig noll heller på grund av den här inneboende tendensen som jag har pratat om hela tiden. Det kommer alltid finnas tillräckligt mycket ojämlikhet i samhället för att den här grundläggande incitamentstrukturen ska finnas på plats. Så vad det handlar om istället är att se till att den sociala och ekonomiska mobiliteten i samhället är tillräckligt hög för att alla ska ha någorlunda lika chanser oberoende av vilka föräldrar de har råkat få i livet. Och där är också sambandet väldigt tydligt. Alltså, har man en stark intergenerationell överföring, som jag sa, då har man också en hög ojämlikhet och vice versa. Och huvudinstrumentet för att råda bot på den rigiditeten, det är ett utbildningssystem med hög kvalitet. Så finns det fler argument också som har att göra med hälsa och med tillit i samhället. Tillit är en oerhörd resurs i samhället, och det finns en stark relation mellan jämlikheten och tilliten. Alltså samhällen med en hög ojämlikhet har lägre tillit, och det där får direkt mätbara effekter på välfärden i samhället. Alltså, det är en grupp på Världsbanken som under rätt många år har hållit på att utveckla så att säga, övergripande välfärdsmått, där man inte bara har med BNP per capita eller hushållsinkomst, utan också tar med de andra komponenterna i det som bestämmer enskilda individers eller hushålls upplevda välfärd. Lycka, om man så vill. Och de viktiga komponenterna där är ju då hushållsinkomst,
och socialt kapital, alltså tillit i någon mån naturresurser för de ekonomier som har mycket av den varan. Men det som så att säga är påverkbart på individuell nivå eller hushållsnivå, det är ju inkomster och socialt kapital. Och det sociala kapitalet är oerhört viktigt där. Vi har med i kommissionsrapporten en jämförelse mellan Sverige och Italien där. Sverige är då traditionellt ett högtillitsland. Italien är ett lågtillitsland. Och om Italien skulle lyckas höja sin tillitsnivå till svensk nivå, så skulle det motsvara en 20% ökning av BNP per capita. Det är alltså den storleksordningen det handlar om. Och som sagt, tilliten är mycket nära kopplat till jämlikheten. Så här finns liksom en naturresurs eller en social resurs som är lite dold men oerhört viktig för hur människor upplever sitt liv. Så att det finns ett antal sådana argument. Sammanfattningen, så att säga, de klassiska argumenten från höger för att ojämlikhet bör, de är inte giltiga längre om de har varit det. Och omvänt, det finns ett antal starka argument, delvis ny forskning som visar motsatsen, alltså starka argument för jämlikhet. Men som sagt, det är en diskussion som kommer efter den här. Jag syftade bara till att göra den här grundläggande analysen i det här seminariet. Mm. Om jag hakar på Lennarts fråga lite det där kring jämlikhet och varför det är något positivt. Alltså, vänstern har ju alltid tenderat att tänka att jämlikhet är ett positivt värde i sig. Men din analys, tänker jag, visar ju att man kan ju precis lika gärna starta från ett högerperspektiv med värdering. Det ska löna sig att arbeta. Ansträngningar och förmågor ska ge avkastning. För om det nu är så att större delen av all ojämlikhet här inte beror på det, utan det beror på så, ja, man kan sitta still passivt och äga och bli rikare och rikare utan att arbeta eller göra någonting, någon samhällsnytta direkt. Jag menar, då borde man ju kunna starta nästan som Nozick eller ja, i någon sorts, bara, tänk ut på ett teoretiskt plan alla olika möjliga sådana här matematiska snedvridningseffekter som kan bli och skapa en konstitution där det ska löna, som utifrån att det ska löna sig och jobba, där man kompenserar för allting. Ja, men som Dworkins försäkringsmodell eller något i stil, men när man köper försäkringar mot alla sådana här snedvridningseffekter som kan tänkas uppstå. Men då måste man ju lyckas identifiera alla de här källorna på förhand då. Då behöver man ju inte göra några kompenseringar i efterhand egentligen. Men, ja, så skulle man ju landa i samma slutsats liksom, från ett högerperspektiv här då, som från ett vänsterperspektiv egentligen, om samhället ska organiseras i slutändan. Ja, alltså jag tror att Nozicks projekt är omöjligt. Alltså det, den där perfekta konstitutionen finns inte. Och jag menar, huvudargumentet för det är det jag sa, nämligen att på grund av den här instabiliteten så kommer man alltid att behöva återkoppla från utfallet till vad man ska göra i den uppkomna situationen. Så att hans uppläggning är dömd att misslyckas. Men bortsett från det den argumentationslinjen som du ritade upp här, det var egentligen precis det vi följde i kommissionsarbetet och som jag i viss mån har följt också i boken här. Nämligen, vi utgår ifrån någon sorts mittfåra. Alltså vi sa att vi har en liberal utgångspunkt. Och denna liberala utgångspunkt är att varje barn så långt möjligt ska ha samma livschanser i livet oberoende av föräldrar eller andra bakgrundsfaktorer som barnet själv inte rår över. Och det är väldigt få politiker som säger emot det där. Minst när man har den diskussionen. Sen kan de när man pratar praktisk politik hitta på alla möjliga argument för att försvara status quo eller gammal politik. Men det är en väldigt stark utgångspunkt för debatten, därför att där råder det bred enighet. Ja, det är mycket få nu för tiden som hävdar att
att vissa grupper i samhället är utsedda av Gud att leda resten av samhället så som man kunde göra på medeltiden och en bra bit in på den nya tiden. Så att i den meningen så är ju de flesta av oss liberaler och man kommer, som jag har försökt att visa här, ganska långt i den fördelningspolitiska diskussionen också med den utgångspunkten. Flera frågor. Ta ordet här. Och ner övriga. Full enighet i gruppen. Det är säkert någon som sitter och klurar på något här som ni inte ska se. Om det inte är så att jag som moderator har mutat alla så att ni inte kan. Vi kan göra så här. Jag klickar på er så att ni får möjlighet att säga någonting. Nej, men jag är i avvaktan på att någon får någon idé eller någon invändning, så kan jag väl upprepa det här som jag försökt att illustrera. Jag tycker det har en strategisk fördel i den politiska debatten att ta in så mycket som möjligt av traditionell, liberal eller höger politisk utgångspunkt, så att säga, för att skapa någon sorts gemensam plattform. Om man startar ifrån något radikalt annorlunda och deklarerar som axiom nummer ett, jämlikhet är bra, då kommer liksom motståndarsidan att vifta bort det. Ja, okej, du får de här slutsatserna på grund av den här utgångspunkten, men vi delar inte din smak i det här avseendet, så att säga. Så att kan man starta ifrån det här och få så mycket som möjligt att handla om sakförhållanden och dynamiska samband och sånt som man kan finna stöd för i forskningen, då kan man ju komma ganska långt i debatten. Och jag skulle vilja se fler på vänstersidan som anammade det här sättet att resonera. Alltså det blir väldigt ofta en debatt mellan olika smakriktningar där vissa tycker bättre om jämlikhet och andra tycker mindre bra om jämlikhet. Och så liksom, ja, de gustibus non est disputandum, liksom där. Du har dina åsikter, jag har mina. Så går man bägge går därifrån, så att säga, opåverkade diskussionen. Men ju mer man kan få att handla om sakförhållanden, till exempel den här centrala frågan, samband mellan fördelning och ekonomisk tillväxttakt, desto bättre är det, desto längre kan man ju komma. Och det är lite pinsamt liksom hur tyst det har varit på vänsterkanten i den här frågan under så pass lång tid. Jag har ju haft åtskilliga dragningar av kommissionens rapporter i sammandrag ute i socialdemokratiska grupper och vänster- och miljöpartister. Och det är en ganska vanlig reaktion, det är ilska. Varför har ingen sagt det här tidigare? Liksom, varför ska det behövas en statlig utredning för att ställa samman de här? Det här borde väl partiet ha fixat tidigare, ja, beroende på vilket parti man nu sympatiserar med. Så förhoppningsvis kan det här ge ammunition, så att säga, eller stärka självförtroendet hos de partier som ser jämlikhet som är en viktig faktor i samhället. Sen finns det något som jag inte har berört, det är för att det liksom faller utanför den här huvudsakliga ekonomiska diskussionen, och det är att demokratin har väldigt svårt att fungera i ett samhälle med stora ojämlikheter. Alltså det blir nästan orimligt att tänka sig att ett samhälle med drastiska skillnader i tillgång till utbildning, stora skillnader i förmögenhet, att de ska
mötas på en politisk arena på likställd basis. Det är därför att de här människorna som dominerar på den ekonomiska sidan, de accepterar helt enkelt inte att underkasta sig den här demokratiska tvångströjan, utan de utgår ifrån att den dominerande position som de innehar i det ekonomiska livet också ska spilla över på det politiska, så att säga. Och därför så finns det liksom ett väldigt intimt samband här mellan jämlikhet i ekonomiskt hänseende, utbildningshänseende och politisk demokrati. Men det är delvis en annan diskussion kanske än den vi har fört här. Ja. Inga fler tankar här av någon? Lars satt på sin kamera här. Ja, hörs jag? Ja, du hörs. Jag fick en tanke på det här med fastighetspriser som har stigit så herrans på sistone och även under lång tid. De har ju bidragit för oss väldigt mycket till ojämlikheten och fastighetsskatten som togs bort då 2007. Kan man nu se det som att den här fastighetsskatten var ett typiskt exempel på en sån här återkopplande mekanism som skulle hålla tillbaka ett ojämlikhet? Är det så? Ja, alltså om vi går tillbaka till skattereformen 1990, så var ju en av de viktiga utgångspunkterna där att olika former av boende skulle vara likställda skattemässigt. Det var alla överens om från höger till vänster. I alla fall de partier som var med där. Nu hoppade ju Moderaterna av den där, men de som var med. Och det vi kan konstatera är att under de 30 år som har gått sedan den där överenskommelsen och det nya systemet, så har man gjort ett antal avsteg ifrån den här principen. Och de har alla gått i den riktningen, så att man har gynnat det ägda boendet och missgynnat det hyrda. Så att detta är en viktig faktor bakom ökad ojämlikhet, och då inte bara i finansiellt hänseende utan också ren tillgänglighet. Så att säga. I och med att man har sålt ut en stor del av allmännyttan, så krävs det då en kontantinsats för att komma in, alltså komma över tröskeln. Och det som fattas, och det skriver ju ganska tydligt i kommissionsbetänkandet, det är ju ett större utbud av billiga hyreslägenheter. Jag menar, det här senaste regeringsinitiativet där man skulle liksom förbättra lånemöjligheten för unga hushåll som vill bosätta sig, det är ju bara att pilla lite i kanten på ett symptom, så att säga. Den viktiga åtgärden är ju att se till att det byggs mer billiga bostäder. Och där verkar inte den sittande regeringen vilja ta några initiativ, så att säga. Det krävs en ny aktör som ser till att de här bostäderna produceras. Där fick vi ju stöd ifrån Hyresgästföreningen och i viss mån allmännyttan också. Det som är kvar av allmännyttan. Så att säga. Sen är det en annan aspekt också med det här boendet och fastighetspriserna. Och det har jag försökt att förklara för politiker nu i 30-35 års tid. Nämligen att när man arbetar på såna här marknader där det finns en ganska orörlig produktionsfaktor, i det här fallet fastigheten, pratar vi jordbrukspolitik så är det jordbruksmark, och det finns fler exempel. Då är det så att om man gör systemet gynnsamt, man förbättrar villkoren för de som hör till den här kategorin jordbrukare eller fastighetsägare, då stiger priserna på den nyttigheten. Då ökar priset på jordbruksmark, då ökar priset på fastigheten. Och det gör att nästa generation som ska in på den här marknaden, de har precis lika besvärligt som den föregående generationen innan man genomförde den här förändringen. Så det enda man åstadkommer, det är att de som är i systemet när man gör villkoren gynnsamma, de blir rikare. Och det är klart att de uppskattar det. Men alltså, man förändrar inte grundvillkoren på sikt, och i värsta fall så kommer man att jaga sig själv som politiker och så här, tvingas införa allt mer gynnsamma villkor
var tionde år för att jaga i fatt den här som inte, effekten som inte går att jaga i fatt. Och den samhällsekonomiska effekten av detta är ju att en oerhört stor mängd kapital binds i icke-produktiv verksamhet. Det är den verkligt skadliga effekten här. Alltså det sitter ju ohyggliga belopp bundna nu i bostadsrätter och villor runt om i landet som inte gör mer nytta än att de ligger där. Om det kapitalet hade frigjorts och gått in i produktiv verksamhet eller infrastrukturbyggande eller någonting sånt, då hade välståndet ökat. Nu ligger det bara låst där istället. Ja, det är dessutom så att de ligger där i bostäderna, men det växer också samtidigt som de bara ligger där. Ja, men det växer ju på grund av politiska beslut, så att säga. Ja, just det. Ja. Och de växer, och det gör ju att det blir dyrare och dyrare att bygga, eftersom byggföretagen bygger ju helst bostadsrätter och det är de som tar vinst. Alltså byggpriserna ökar ju jättemycket hela tiden, ja, också. Jo, men att produktionspriserna ökar, det hänger nog mer samman med kartellisering och sådant på en osund byggmarknad, så att säga. Det, ja, just det. Skrev vi en del om i kommissionsrapporten också. Det är delvis ett annat problem. Men det här med så att, säga, att en så stor del av vårt tillgängliga kapital binds i icke-produktiv verksamhet, det är ett samhällsekonomiskt problem. Och jag ser inte någon i det politiska systemet riktigt som pratar om det här, därför att alla är livrädda för att stöta sig med den här stora gruppen av fastighetsägare och diskutera åtgärder som på något sätt skulle kunna göra det mindre gynnsamt att äga och därigenom frigöra en del kapital, därför att det är klart, de som har gått in på en hög nivå och som får uppleva ett prisfall, för dem kan det ju bli oerhört besvärligt naturligtvis, att de sitter med stora lån och sen så kan de inte avyttra till samma pris ens som de köpte för, kanske i värsta fall. Det har vi ju haft historiskt, alltså på 70-talet hade vi ju en vikande marknad för bostadsrätter. Då var det vissa som inte fick tillbaka det de hade betalat för bostadsrätten tidigare. Men i det långa loppet så har det ju gått åt ett håll. Och som sagt, de senaste 30-35 åren har det entydigt gått i den riktningen att äga boende har gynnats. Mm. Ja, så är det. Det stod faktiskt en överraskande insiktsfull ledarartikel i Dagens Nyheter häromdagen på just detta. Ja, det är några veckor sedan är det väl. Nu minns jag inte vem det var utan ledarskribenterna där som höll i pennan. Men de hade räknat fram helt enkelt att prisökningen på en hyggligt stor villa i landet under de senaste 10 åren innebar att inkomsten från det var högre än en svensk normalinkomst från arbete. Och så kontrasterade hon det mot uttalandet att det ska löna sig att arbeta, för uppenbarligen har det lönat sig mer att äga en villa än att arbeta. Det är samma politiska partier som står för den politiken som står för deklarationen, så att det blir lite inkonsistent. Men det var lite överraskande att hitta den artikeln i Dagens Nyheter. Men ibland gör man en del fynd. Ja, om ingen mer vill flika in med någon kommentar eller fråga här, så vad säger ni? Vi kan lägga ner lite tidigare också. Då får vi käka middag. Och som sagt, rätt mycket av det här materialet finns då i lite populärare form i
i kommissionsrapporten då, som är, å andra sidan är ganska tjock, så att den är lite otillgänglig. Priset på den här akademiska publikationen är avskräckande, förstår jag, för de som inte har tillgång till ett bibliotek och så, som kan finansiera. Men jag har tyvärr inget inflytande över prissättningen. Mitt eget arvode är en mycket blygsam andel av det här priset. Så att... Men finns den som e-bok via universitetsbibliotek till exempel? Det bör den väl göra ganska snart i alla fall. Och jag har inte kollat, men det kan man ju kolla på Libris på KB om den har kommit in där. Men Springer säljer den alltså direkt via sin hemsida ju, som är e-bok. Själv är en sån här gammaldags person som tycker om pappersböcker som man kan kladda i och så. Men det håller på att bli ganska omodernt, har jag förstått. Annars, vi som är kvar nu är nog i huvudsak från nätverket här. Så jag tänker bara den här synpunkten från dig, Per, angående retorisk strategi. Vi har ju formulerat nätverkets syfte tidigare och tog fram det där dokumentet. Och där kör vi ju lite på den här linjen att ja, men vi kritiserar neoklassisk nationalekonomi, nyliberala ekonomiska doktriner. Vi pratar om att lyfta fram alternativa ekonomiska teorier som kan bidra till att förena krav på radikal miljö- och klimatpolitisk omställning och sånt, med fördjupad demokrati och så vidare. Vi har ju kört lite på linjen att ja, vi vill lyfta fram alternativa ekonomiska teorier och perspektiv och kritisera de befintliga. Och en fråga man kan ställa sig om, vill vi ha så stor positiv samhällspåverkan som möjligt? Och, i en viss riktning, vad är mest retoriskt smart här då? Apropå Pers kommentarer. Ja, det är en diskussion vi kan ha lite mer i nätverket sen också, hur vi... Ja, kring detta. Ingen som kände sig provocerad av Pers kommentarer här och vill ge någon replik på det? Eller tycker alla att det här är en smartast tänkbara linje? Ja, det är väl både och. Det måste ju inte vara ett antingen eller, tror jag. Men sen är alltså, miljöperspektivet är ju någonting som har fått kraftigt ökad betydelse nu under senare decennier, och nu har det bara på några år ju skett en radikal omsvängning när det gäller klimatfrågan till exempel. Men det är inte så många år sedan som vi hade en stor grupp förnekare och intressegrupper som förhånade de gröna partier som drev en annan linje, och nu är det plötsligt full fart framåt, och samma industrikretsar som stod och skrattade för 10 år sedan, de klagar nu att elsystemet inte byggs ut tillräckligt snabbt och så vidare. Men alltså, även det perspektivet går ju att rymma inom en klassisk ekonomisk analys. Det är externa effekter det handlar om, och så handlar det bara om att säga, ge de externa effekterna tillräcklig tyngd i analysen. Men man behöver inte nödvändigtvis hitta på en ny ekonomi för det. Sen finns det ju ansatser i den riktningen och har funnits ganska länge, det här med entropi och så. Men som sagt var, även där så handlar det liksom om att försvara de värden som finns där ute som inte har prissats i konventionell ekonomisk analys, och de grupper som har en perifer position, renägare eller vad det nu kan vara för någon kategori så att säga, som berörs på ett väldigt radikalt sätt utav vissa projekt. Men visst, jag menar, alltså, jag vill inte framstå som teorifientlig, så att det skulle vara ointressant att pröva nya ansatser så, men som sagt, det ena utesluter inte det andra. Man kan ju säga att hörs jag?
Ja. Många av de här studierna som Per pekar på som visar då att en jämnare fördelning skulle vara bra för tillväxten, uppmuntra tillväxten. Speciellt då om den sker genom en inkomstomfördelning till de lägsta decilerna. Så har den tanken haft svårt att en jämn inkomstfördelning är bra för tillväxten. Den har inte fått en stark teoretisk genomslagskraft inom nationalekonomin. Utan det är empiriska studier av IMF och Världsbanken och OECD som då har blivit inflytelserika. Men själva den nationalekonomiska centralteorin har inte påverkat särskilt mycket av det här synsättet. Är väl min tanke. Och att jag har ju hållit på lite grann med de där sambanden och jag hänvisar ju ofta till någon slags svensk tradition, alltså Lien Meidner-modellen och det man kallar svenska modellens ekonomiska politik, där den här tanken är väldigt central. Men i ledande, skulle säga amerikansk nationalekonomi, så är den fortfarande ganska marginell, alltså en marginell företeelse. Den har inte slagit igenom i läroböcker och så vidare. Jag tycker att man kan... Håller du med om det eller tycker du att det är... Nej, jag håller helt med och jag tycker samtidigt att man kan argumentera ganska enkelt i den här diskussionen. Alltså för att en människa ska göra någonting så krävs ju två saker. Hon ska vilja det och hon ska kunna det. Om inte båda de villkoren uppfyllas så blir det inget av, så att säga. Om man inte vill eller om man inte kan. Men så att bägge två måste uppfyllas. Det som högern och ekonomisk traditionell teori inriktar sig, det är bara vilja. Vi ska skapa vilja genom incitament. Och så förutsätter man outsagt att alla kan. Om någon inte gör någonting så beror det på att vederbörande inte vill. Då ska man piskas till att vilja genom straffas eller få en morot, så att säga. Men det är ju kunskap, alltså förmögenhetskunskapsdimensionen som är avgörande för de som befinner sig i den nedre delen av prestationsfördelningen. Jag hittade en väldigt rolig illustration som jag tog med faktiskt i den här Springerboken, som handlade om medellängden för värnpliktiga i Schweiz från mitten på 1800-talet fram till våra dagar. Och det kan jag tycka som en exklusiv studie, men det roliga är då att i modern tid, så att säga, en bit in på 1900-talet och senare, så är till exempel kroppslängden hos värnpliktiga normalfördelad. Och det återspeglar vad vi förväntar oss att säga. Det är, menar, man har en massa olika faktorer som påverkar. Så finns det någonting som heter centrala gränsvärdesatsen som man får lära sig om när man läser statistik. Som säger att då blir det normalfördelat om det är massa olika faktorer som adderar sig till varandra. Men det såg inte ut så historiskt. Alltså de tidigaste årgångarna som finns med där, så är kurvan skev åt vänster. Det vill säga vi hade en överrepresentation av korta individer. De fick helt enkelt inte tillräckligt med mat, de här. De kommer ifrån samhällets lägre skikt och de fick inte tillräckligt mat för att kunna uppnå den kroppslängd som de borde, så att säga, om de hade fått en adekvat föda. Och det är det som det handlar om idag, inte kaloriintag utan humankapitalutveckling, undervisning. Alltså vissa delar av samhället, ungdomar, får inte den intellektuella stimulans, inte den skolundervisning som de behöver för att kunna realisera den potential de har. Det är så enkelt, så att säga, att vi måste se till att hålla en tillräckligt hög lägsta nivå i utbildningssystemet
och i bostadsförsörjningen och alla de här viktiga fundamentala komponenterna i välfärden. Därför att annars så kommer inte alla att realisera den potential som de har med sig från födseln. Och det är det som förklarar det här enkla sambandet att om ojämlikheten är stor i den meningen att de lägsta skikten har en för låg andel, då kommer tillväxten inte att bli så stor som den skulle kunna vara. Det är en outnyttjad resurs som ligger där om man inte ser till att mobilisera detta slumrande humankapital. Det är inte konstigt än så. Det är väldigt svårt att förstå varför det skulle vara så svårt att komma fram till den här slutsatsen, tycker jag. Sen har då i Stiglitz i ett papper jag citerar där i kapitel 9 i boken ju en argumentation för den övre delen av inkomstfördelningen som stödjer det här också. Man får ju fram motsvarande resultat i de här IMF- och Världsbanksstudierna att om en stor andel av inkomsterna ligger i det högsta skiktet så blir inkomsterna också lägre. Det är minustecken där uppe. Och det beror helt enkelt på att de placerar sitt överskott i icke-produktivt kapital. Mm. Fastigheter företrädesvis. Våning på Strandvägen eller slott på den franska landsbygden eller vad det kan vara för någonting. Så det är inget mysterium i någon ända på inkomstfördelningen. Det finns enkla naturliga förklaringar. De måste vi gå ut och sprida, så att säga, i debatten. Mm. Ja, Samuel. Där var klockan 19. Ja. Stort tack, Per, för många kloka och insiktsfulla analyser här. Jättespännande. Tack, Per. Tack till alla ni som kom också. Varit med fram tills nu. Ja. Tack mycket. Lycka till i arbetet fortsättningsvis.